Hej! Vi jobbar i Göteborgs stad. Vårt jobb är att ordna bra vardagar för alla göteborgare. Vad är ditt jobb? Vi behöver bli fler som gör bra dagar. Och fler som skapar framtidens Göteborg. För alla som bor och arbetar här och för alla som besöker oss. Jag har valt att jobba i Göteborgs stad för jag vill jobba nära göteborgarna. Det jag gör har stor betydelse för många. Min ambition är att stärka barnen så att de vill och kan bestämma över sin egen framtid. Att ge dem lusten att lära, det driver mig. Vi har inte vilket jobb som helst. Vi har bestämt oss för att göra Göteborg till en av världens bästa städer för oss som bor och jobbar här. Och för de som besöker oss. I Göteborgs stad finns fler än 100 olika yrken och 1000 olika typer av jobb. Vi har många möjligheter för dig som vill utmana dig själv och skapa din karriär hos oss. Vi behöver bli flera tusen nya medarbetare varje år de närmaste åren. Är du en av dem? Göteborg växer. Vi ska bygga samman staden över älven. Staden ska bli hel. Avståndet mellan människor ska minska. En hel stad tillhör alla, oavsett bakgrund och behov. Vi har frågat flera tusen göteborgare vad de vill ha. Stan kan bli hur häftig som helst. Vi som jobbar i Göteborgs stad vill locka hit fler människor. Vi vill ha hit fler företag och jobb och utveckla regionen på ett hållbart sätt. Tillsammans storsatsar vi på kollektivtrafik, järnvägar och vägar. Trängseln ska minska, det ska bli lättare att komma fram och vi ska bli mindre beroende av bilen. Vi har fått i uppdrag av politikerna att bygga en tät och livlig stad som för människor närmare varandra. Det kräver att vi tänker nytt och lyssnar på göteborgarna. Vårt uppdrag är också att göra det lättare att leva hållbart i det stora och i det lilla. Stadscyklar är en bra idé, precis som odlingar på taket och fler gröna mötesplatser. Vi behöver kloka medarbetare som tänker nytt, klimatsäkra Göteborg och skapa en hållbar framtid. Vi är 48 000 medarbetare i Göteborgs stad. 48 000 som jobbar i stadsdelarna, fackförvaltningarna och bolagen. Tänk. Tänk och samla alla här och känna vår styrka. Det är klart att vi kan få stan att lyfta när vi samarbetar. Samtidigt är de dagliga insatserna avgörande för göteborgarna. Ska du jobba hos oss måste du veta vem du är till för. Jag bor Olle. Mitt uppdrag är att stödja honom så han kan leva ett bra liv. Trots att inte hälsan riktigt är vad han har varit. Hej! Hur är läget? Alla som behöver stöd, vård och omsorg ska kunna styra sin vardag. Så vill i alla fall jag ha det när jag blir gammal. Nu har vi en jättechans. 2021 fyller Göteborg 400 år och det är en sporre för oss. Det finns hur många idéer och ambitioner som helst som vi vill förverkliga till dess. Vi som jobbar i Göteborgs stad, vi är med och skapar sånt som man kommer att prata om i framtiden. Eller sånt som man redan pratar om. Vad händer när man sammanför knattar och tonåringar med proffsmusiker? Vad händer om hela familjen får vara med? Ja, det blir bra. När vi jobbar ihop och lyssnar på varann förändrar vi varandras liv. Ja, jag känner mig faktiskt lite viktig. Nu har jag gjort mitt jobb. Vi ses! Vad är ditt jobb? Hitta lediga jobb på goteborg.se/lediga jobb.